er, det har blivit dags att göra en stor, för stor julhaul! Det har verkligen varit ett superspeciellt år. Och jag vill bara säga det som en disclaimer innan, att jag uppmanar absolut inte er att gå typ till shoppingcenter och shoppa i massa affärer och sånt. Jag försökte göra den här trippen, eller vad man ska säga, så genomtänkt som möjligt. Alltså i förväg typ kolla på sajter och så, vad som finns, och på Instagram och sådär, vad jag vill ha. Och så kollade jag också exakt när respektive butik hade som minst folk. Alltså de har ju en sån här, man kan se på Google typ när man söker på butiken vilka tider som är mest folk och så. Så jag försökte vara där exakt de tiderna det är minst folk. Jag höll såklart avstånd till alla och hade handsprit och allt det där. Med det sagt så har jag super mycket julgrejer att gå igenom. Jag kommer också ha lite DIYs här i. Så att vissa grejer kanske man redan har hemma. Och då kan man ju faktiskt knoppa ihop egna juldekorationer utan att köpa nytt. Men först tänkte jag beta av Rusta. Jag köpte en plastgran. Och jag var väldigt petig med vad jag ville ha för gran. Jag kommer visa den sen eftersom jag kan inte hålla upp den här. Men jag ville att den skulle vara 1,50 för att vi bor inte superstort. Och då ville jag ha en liten gran. Jag ville att det skulle vara verklighetstrogna bar. Och att det skulle vara inbyggd LED-belysning. Och då fanns det inte supermånga alternativ tyvärr. Som hade alla de tre. Så då fanns den på Rusta och den kostade 1000 spänn. Så det är mycket för en plastgran, men jag tänker att jag ska ha den i många, många år. Och som sagt, den betar av alla de där grejerna som jag tyckte var viktiga. Jag har inte bestämt riktigt än hur jag ska dekorera granen, vi får se sen. Men jag köpte i alla fall 3 pack av såna här sammetsrosetter i typ champagnefärgat blir detta. De kostade 20 kronor paketet, så 60 för alla 6. En liten lykta. Den här kostade 30 spänn. Den är lite så här dammig och så jag måste diska den. Men den ser ut så i alla fall. Väldigt enkel, men jag kände att jag ville ha den som kan göra liksom små stileben. Sen köpte jag också 3 stycken julpapper. Det var 3 stycken för 30. Typ så här klassiska färger. Och en liten ljuslinga som går på batteri. De här är superbra att ha i såna DIYs som jag tänker visa. Typ i en vas eller så, om man vill göra det lite juligare utan så mycket krimskrams liksom. Och såna här kostar bara 20 kronor på Rusta. Sen var jag inne på Jula för jag skulle köpa arbetsskor till Alex. Och då gick jag förbi detta när jag var där inne. Så jag köpte guldiga julkulor. Oftast säljs ju julkulor typ guldigt och rött tillsammans och silver och vitt. Och jag vill egentligen ha vitt och guld, men det säljs aldrig ihop typ. Men de här tyckte jag var superfina i olika finishes liksom, så då kan man blanda och sådär. Och jag tror det blir fint antingen med liksom de champagneiga rosetterna eller rosetter som jag kommer visa lite senare. Jag kommer inte ihåg dock hur mycket de kostade, men hittar jag det så poppar jag upp det här på skärmen. Sen gick jag förbi de här supersöta små typ kanalhusen. Jag har letat efter kanalhus jättelänge. Eller så här, jag har ju hittat dem, men de har alltid varit slutsålda. Så jag har inte lyckats få tag i några i år. Men jag vill jättegärna ha 3 stycken som man kan ställa ihop. Som passar fint ihop liksom. Men tills dess, eller så, eller oavsett, så tyckte jag att de här var jättesöta. Och det kostade 50 kronor på Jula. Så det var ett jättebra pris. Och sätter man bara in, jag kommer ha LED-stearinljus här i, som jag har köpt också. Den är supersöt i alla fall med små hjärtan och jag gillar att det verkligen ser handgjort ut. För att hjärtan är inte så här perfekta liksom och så. Nu till mega-mega-halen. Alltså det var en butik jag visste att jag ville till att köpa mina julgrejer. Som sagt, det här andra var för att jag redan var där för att köpa något jag verkligen liksom behövde. Till exempel Alex arbetsskor på Jula. Och då när jag ändå var där så plockade jag upp det. Och sen julgranen visste jag att jag skulle åka dit och köpa precis när de öppnade. Det är lite folk och då passade jag på att köpa de här andra grejerna jag gick förbi. Men Dollarstore var dit jag verkligen ville. För jag vet att de har super mycket julgrejer för låga priser. Och jag hittade en del där. Det finns mer som inte får plats i de här påsarna. En grej jag hade på inköpslistan var 2 röda handdukar. För det är ett sånt enkelt sätt att jula upp badrummet. Och de kostar 20 kronor styck. Sen köpte jag saker som inte är så juliga också. Till exempel den här lilla yogadamen. En liten
skulptur. Och den kostar 30 kronor. Den finns i svart också. Jag tyckte den var superfin och den fanns i olika yogaställningar. Det fanns ju olika yogaställningar också, men jag gillade den här. Tänker att det blir fint ihop liksom med någon sån här lykta eller så. Så att man gör en liten, ett litet arrangement. Sen köpte jag den här lilla kupolen också. Supersöt, med en liten blinkande stjärna i. Den kostade 130 kronor. Den är sönder. Alex, den är sönder. Broken? Yes. Jävlar. Jaha, jag får lämna tillbaka den då. Ja, det var ju jättesynd, för kolla vad gullig egentligen. Men ja, den är inte så gullig om den är sönder, så jag får lämna tillbaka den. Sen köpte jag muffinsformar. Det är alltid bra att ha, för jag tycker om att baka. En kavel, 40 kronor. En mjölsitt, 30 kronor. Sen också till granen så köpte jag de här små kottarna. De kostar 20 kronor styck. Och ser ut så här. Det ser ut som gulliga små kottar typ med vit snö på. Alex kokar kaffe nu. Fast det inte hörs alldeles för mycket. Alex, jag hittade dina strumpor. Oj. Jävla bra strumpor. Det var 10 strumpor för står priset på. Jag bara, åh, här är kvittot. Ja, det var 10 par strumpor för 70 kronor. Det var ju jättebra pris. Ja. Sen köpte jag en liten glasburk också. Alltså man kan ha detta till vad som helst typ. Egentligen är det ju för kryddor. Men ja, jag tänker att man kan fylla dem med vad som helst. Eller ha tomma och ha också ett litet arrangement. Och de kostar bara 10 kronor styck på dollar store. Sen köpte jag 2 olika ljusstakar. Som har så här cirklar på sidorna. En är ihålig och en är inte, och en är gullig och en är svart. Så den här kostade 30 kronor. Och den här kostade 20 kronor. Superbra att ha och bara ställa liksom på sådana platser där det känns som att det fattas någonting. Och något som inte är julrelaterat är den här tunga, det här tunga stenhuvudet typ. Det kostar 60 kronor. Men det här passar i alla fall jättebra med vår inredning, så jag hittar någon plats för det. Kanske i något fönster. Det fanns såna här grenar, både vita och liksom vanlig träfärg, som har LED lampor runt sig redan. Willow bunch with lighting. Och det kostade 70 kronor. Så jag tänkte antingen ha detta tillsammans med de här kvistarna som jag också köpte. De här kostar 10 kronor styck med små kottar på. Så antingen sätter jag ihop dem i någon vas eller har var för sig. Jag får se lite vad som ser bäst ut helt enkelt. Sen köpte jag det här 2-packet för 20 kronor med små granar. Och för det här har jag också tänkt, eller de här har jag också tänkt använda i ett av DIY-projekten. En av de här små glittergranarna tänkte jag ha i den här lilla vasen. Den kostade 40 kronor. Så det ser ut som att jag är i flaskan. Men det blir perfekt att ha lite fake snö i. Som jag också har köpt. Nej, men dekorationssnö liksom. Och så en sån där liten gran och så. Som jag tänkte snickra ihop. Och så köpte jag 2 stycken påsar med dekorationssnö för 20 kronor styck. Sen köpte jag den här lilla ljusslingan med små ministjärnor. Också för att göra lite DIY som ni kommer se. Den slingan kostar 10 kronor styck. Jag kan tyvärr inte lista ut från kvittot om den här kostar 30 eller 40 kronor, för det står bara ljuslykta. Men något av det är det i alla fall. Och det är bara en sån här liten glaslykta som ni kan se med järnsläpp runt omkring. Supersatt att bara ha var som helst typ. Alltså fylla ut grej liksom, men som är superfin och passar jättebra i vårt hem. Kameran dog, så jag var tvungen att byta batteri bara. 10 kronor styck kostar de här små ljuslyktorna på dollar store. Och jag köpte en med hjärtan och en med stjärnor. För jag kunde inte bestämma mig och jag tänker att de kan stå på olika ställen. Sen något tungt som också passar väldigt bra i vår lägenhet. Vi har mycket typ så här trä, svart metall, mässing, betong. Så jag köpte en betonglykta för ett värmeljus. 40 kronor kostar den. Åh, alltså de här är så jävla gulliga. Ett saltkar och ett pepparkorn. Va?
Ja, jag kan kalla det kryddkar. Så en liten tomtefar och en liten tomtemor för 20 kronor styck. Alltså hur söpa. Sen för mitt bakberoende så köpte jag en pajform. 26 cm i diameter, 50 kronor kostade det. Sen den här har jag tänkt sätta i badrummet, men man kan ju ha den var man vill. En akrylgran med LED-belysning, 40 kronor. Så den ser ut så. Sen köpte jag ett 9-pack sådana här LED-värmeljus. Det kostar 30 kronor styck. De har med annan mängd också. Men sådana här är ju skitbra att ha runt jul. För att det kan ju vara livsfarligt att glömma vanliga ljus. Men till exempel för den här typen av lyktor så kan det bli väldigt, väldigt varmt med vanliga ljus. Och då är det bra att ha LED-lampor istället. De här är ju typ överallt på Instagram. Men jag var tvungen att köpa 2 stycken ljuspaket att ha under den lilla granen som vi ska sätta upp idag. Det stora kostar 100 kronor och det lilla kostar 70. Och sen den sista grejen som står här och fäller. Pampasgräs. Jag har velat ha det skitlänge, men det brukar ju vara svindyrt. Men nu sålde de så här i 3-pack. Jättelånga, jag kanske får kapa dem för 80 kronor. Så det var ju skitbra. Nu ska vi göra lite DIY juldekorationer och sätta upp granen. Jag valde från Rusta som sagt. Chamonix heter den. Christmas tree with lights. Från Northern Winterland. Vi är Bordeaux land. Don't ruin my Christmas spirit. Jag är så jävla typ lätt irriterad för jag ska få mens. Och så bara, det är jul snart, jag är jätteglad och jättejobbig. Det är fan. Nej, det är bra, jag kan göra allt själv. Det är lugnt, du behöver hjälpa till. Ursäkta vår källsortering här bakom, men kolla vad fin! Jag glömde visa 2 grejer som jag köpte när jag handlade mat på ICA. Jag köpte 2 paket med små rosetter. Jag får se vilka av dem jag använder, men jag tänker man behöver inte bara använda dem till granen, man kan väl använda dem till annat också. Och sen de här små julgranskulorna. Så jag tänker att man kan ha de här som är utfyllda typ, om man känner att man vill ha mer i granen än bara stora grejer som hänger liksom. Allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Jag tyckte att det har varit jätteroligt att spela in. Och så hoppas jag såklart att vi ses i min nästa video. Hejdå!